Jonathan, det var en riktig pers på slutet i söndags. Har du hämtat det efter slutdramat mot GIF Sundsvall? Jo, men det tycker jag jag har gjort. Och det tror jag väl laget har gjort också. Det som sagt, det var ju väldigt synd att vi inte fick in bollen där i slutet. Så. Det var din tredje match från start på högerbacken. Hur tycker du att det går? Känner du att du börjar bli varm i kläderna? Nej, men det känns väl att jag som sagt utvecklas ju mer jag får spela, och det är ju självförtroende. Och man börjar ju förstå de andra på planen, liksom hur de vill ha det, och det är ju bara utvecklas liksom bara mer och mer. Så jag är jätteglad liksom. Och det är flera som tycker att du har gjort bra ifrån dig. Du är uttagen i P19-landslaget. Hur kände du när du fick det beskedet? Ja, det är såklart väldigt roligt att få vara med där och kunna visa upp sig och så. Så det är ju absolut, det är ju liksom ett kvitto att man har gjort det bra liksom. Så ja, det är ju självklart en ära att liksom få representera sitt land liksom. Så ja, det blir jätteroligt. Vad har du för förhoppningar då på den här landslagssamlingen? Nej, men att hämta mer erfarenhet och som sagt kunna växa som fotbollsspelare och liksom utvecklas liksom. Det är en chans man kan liksom utnyttja och ja, kunna utvecklas på liksom. Så spela med andra och ja, lära sig och komma in och kanske spela ett nytt system och ja. Nu är det fyra matcher kvar, Varberg på lördag. Titta på den matchen. Vad har du för förhoppningar på den matchen? Men att vi fortsätter och kämpar och spelar tillsammans som det känns som vi har gjort de senaste matcherna. Och om vi stöttar varandra så tror jag liksom det är, alltså, man såg ju liksom det i slutet av senaste matchen mot Sundsvall, att vi liksom ger oss chansen och liksom att kämpa och så kan det ju gå vägen liksom. Så det är att vi fortsätter på den biten, så blir det nog bra, hoppas jag.